Bestäm mig för att ditt körfot. Jag stannar upp i gult, har något papper så jag vet vad jag gör. Titta på bilen dit. Titta, stirra in dit. Till bilen? Ja. Jättebra, fantastisk bil. Men han såg tillbaks! Pojka, vi är på pillorally nu. Moonan! I'm 60 and I know it. Tack! Det var det! Det här var kul! Det var easy!